Det är en stor ära för mig som representant för företagarna här med mina kollegor Peter, Mikael, Marie, Marianne, du stannar kvar där nere tydligen. Och ihop med kommuns starke kvinna Elisabeth Samuelsson. Vi har Olle här också och Roger Sjögren. Att få dela ut priset till årets företagare 2010. Det är en värdig mottagare av utmärkelsen. En positiv person och en riktigt god förebild för oss alla. Årets företagare 2010 är Peter Långesson. Jag ska läsa motiveringen. Här kommer den första lilla pris. Diplom, modell stort. Från Peter. Motiveringen lyder. Årets företagare i Köping 2010. Peter Andersson, ICA Quantum BG. Peter Andersson har som framgångsrik företagare utvecklat och byggt upp ICA Quantum BG till ett företag med gott renommé och stark ekonomi. För detta tilldelas han priset som årets företagare i Köping 2010 med motiveringen för förmågan att sätta en familjär prägel över företagandet i dess marknadsföring och kundbemötande. För sitt sätt att driva företaget med kundvård och miljöarbete som ledande ord har han förbisett svårigheterna och istället sett möjligheter till utveckling av verksamheten. För viljan att med kvalitet och utveckling möta en allt hårdare konkurrens och för sin satsning på tillväxt och ortspåverkan i hemkommunen. Men hur kändes det? Du var alltså inte, du hade ingen aning om att det skulle bli det. Aldrig i livet. Hur fan ska jag bli någon sån här figur som ska... Nej, det kändes inte. Jag hade ingen aning om det. Man kanske någonstans i en lång trinne någon gång tänkt att kul få lite uppmärksamhet. Och det får man ju bara kunder och så. Men det här kändes ju så. Jag kommer ju fastna på att leva på det här 10 år framåt. Tänk vad du ska vara mallig nu. Ja, men det är bra. Du ser att jag har fått ny färg i ansiktet. Likblyheten har blivit röd istället. Men du har ju kämpat på och nu håller det här Maxi ICA på att byggas. Ja, vi har kört igång. Vi har hållit på i 3 veckor. Vi har väntat i 5 år. Och det känns som... 5 år? Ja, det har varit en lång process. Vi har ju haft, vi ska inte fastna i detalj, men vi har en italiensk ägare och kåken som det tar lite tid nere i Italien. De har långt med dem, sina trådar där uppe någonstans. Så det har varit en spännande process som nu är vi igång. Vi har kört, vi håller på i, Martin, hur länge har gått? 3 veckor? 4 Ja, rätt. Ja, 4. Ja. Och vem är Martin? Martin är nog den person som egentligen ska ha det här priset. Hur ska jag förklara det här va? Jo, han är den som är, lyfter mig. Jag lyfter på honom ibland också, men så ser att vi håller ett ganska jämnt humör så att vi orkar att stå ut med vår dag och vardag. Så det är ganska tufft. Vi är 50-60 stycken. 50-60 anställda? Ja, det är ju ständigt frågor, ständigt funderingar. Och vi är ju rätt sådär öppna. Vi hamnar ju ofta i alla frågor här på jordbrottet upp sen. Så att det... Ja. Vi är med i de flesta detaljerna faktiskt, både vad det gäller företaget och även, det har jag varit ganska länge. Jag bor egentligen i Västerås och kom till Peter för drygt 10 år sedan. Så det... Men du är anställd eller delägare? Martin är butikschef. Du är butikschef och du är ägare? Jag är ICA-handlare. Ja, det var skillnad. Och ägare av verksamheten, ja.